Christmas lights again. For a winter celebration with the perfect combination. Turn on those Christmas lights again. I just wanna feel your heartbeat. See a light up when you're with me. Those Christmas lights. Yeah! Alltså så himla gulligt. Jag frågade, snälla kan ni inte sjunga lite a cappella? Ni gör det så bra. Och det kunde ni. Varmt välkomna Dolly Style. Tack! Molly, Polly och Holly. Exakt. Är på plats. Och det är säkert många där hemma som kanske tänker, vad bra de sjöng, har jag hört dem förut? Mm. Och det har ni garanterat gjort, ni där hemma. Ni ska få höra lite nu. Varsågoda. Det är inte utan att man liksom känner sig aningen blek när man alltså hamnar i samma rum som de här tre extremt färgstarka karaktärerna i Dolly Style. Gruppen då med Holly, Polly och Molly. Den bildades 2014 av låtskrivarna Emma Nors och Palle Hammarlund som utgick från att det fanns en berättelse om att gruppmedlemmarna ursprungligen kom från någonting som kallades för Dollyville. Och inspirationen till gruppen ska då enligt skaparna själva dels komma från den japanska kawaii-modet och också ifrån den här gruppen, den klassiska gruppen Kiss, som ju hade sina karaktäristiska superhjälteliknande uniformer på sig. År 2015 så gjorde trion debut på Melodifestivalscenen och redan då blev det succé med den allra första hitsingen Hello Hi, där de gick vidare till andra chansen. Och sångerskorna, de har ju sedan dess bytts ut i några omgångar, men även om medlemmarna liksom kommit och gått så kan man ju konstatera att gruppen och konceptet, det har bestått. Redan år 2016 då var de tillbaka igen i Melodifestivalen, den här gången med låten Rollercoaster som också skördade stora framgångar på musikstreamingtjänsterna. Och nu är vi då framme vid, jag skulle nog säga att det är den allra största hitten. Den fick de när de återvände till Melodifestivalen år 2019 med gruppens mest framgångsrika singel Habibi som vi fick ett smakprov på tidigare. Den här låten var också den mest visade låten på Melodifestivalens YouTube-kanal, värt att notera. Och idag, ja, idag har gruppen tusentals fans som kallar sig för Dollys som bland annat följer gruppen på deras Instagram som för närvarande har över 60 000 följare. Nu är de tillbaka igen då, den här gången med jullåten som heter Christmas Lights och som släpps på fredag. Och dessutom så har de en stor julspelning på gång på Hamburger Börs i Stockholm i december. Så det är liksom bara att glömma det här med att julen är röd. I år så är den ju då rosa, blå och den är lila till det. Det får vara vilken färg den vill. Man gillar ju julen ändå på något vis. Hörrni, ny singel på fredag. Julsingel. Och det är kanske inte helt ovanligt att man gör julmusik som artist, så att säga. Men Hamburger Börs, det är ju tjusigt värre. Mm. Hur känns det? Alltså en julshow på Hamburger Börs. Ja, men det känns ju så roligt. Det är ju verkligen... Alltså det ska bli så roligt. Ja, men det ska bli fantastiskt. Ja. Vi hade ju haft börsen inplanerad faktiskt innan pandemin också. Ja. Och nu känns det jättekul att vi äntligen ska få köra där. För det är en sån här grej som man tänker att liksom, artister som hållit på ett bra tag. Det är lite cool. De brukar liksom få göra sin show på Hamburg. Det är ändå Hamburgerbuss liksom. Ja, det är det. Ja, men det är stort. Verkligen. Hur har pandemiåret varit för er? Det har väl varit tufft som för de flesta, men hur har det varit för er? En stor snark. Så pass. Nej, men vi har ju hunnit göra massa annat. Vi har ju skrivit mycket musik, har vi gjort. Och man har ju bara liksom fått hålla sig över ytan på sociala medier och så. Ja, det har ju varit tråkigt. Mm. Alltså, alla har varit drabbade och även vi. Liksom. Mycket som har blivit inställt och det har varit tråkigt. En stor snark. Det var verkligen en bra beskrivning. Så mycket väntan. Mycket väntan, ja. Nu kom jag på en sak som jag måste fråga er om. Jag fastnade i det här med Hamburger Börs. Det säger väl en del om min ålder. Men jag tänker på era fans är ju ganska
unga oftast, eller hur? Men de kan väl inte gå på hamburgerbörs? Det kan de en söndag mitt på dagen. Ah, det är så ni har löst det. Okej, okay, bra, bra, bra. Jag tänkte om föräldrarna skulle gå dit och filma eller hur det skulle gå till. Men lite så är det väl, för det ska streamas också, va? Exakt, exakt. Så man kommer kunna att vara på plats om man kan ta sig till Stockholm. Men man kommer också kunna köpa livestream-biljetter. Mm. Och det kommer vara en exklusiv livestream. Så man får följa med bakom scenen lite innan. Och det blir massa spännande grejer där. Och biljetterna släpps faktiskt nu. Ikväll. Smart. Så man ändå kan... smart. Vi fick reda på det själva. Ja. Faktiskt. Men för jag tänker just det här med att ni har så unga fans och att ni därmed också blir förebilder för människor när de är som mest liksom, ja, lätta att påverka. Hur resonerar ni i gruppen kring det? Det är en viktig roll. Ja. Det är det. Det är en väldigt stor ära att få vara en förebild. Verkligen. Och det är en väldigt viktig uppgift. Och vi försöker ju verkligen att prata med våra fans alltså dagligen på Instagram och liksom chatta med dem. Och vi träffar dem alltid efter gig och sitter och pratar och signerar i flera timmar. Och alltså pratar öppet om allt. De kan skriva in om sina problem och vi försöker hjälpa dem så gott vi kan. Alltså finnas där för dem liksom. Och ta upp hur vi har mått i livet och pratat om ätstörningar till exempel. Om utfrysning, om att vara mobbad och sådär. För vi har ju också fått erfara sådana saker. Och det kan ju vara bra för dem någonstans att känna att de inte är ensamma i det. Och att vi kan finnas där för dem och hjälpa dem på något sätt. Alltså vi har ju träffats förut. Men vi har inte träffats förut. Nej, trevligt att träffas. Ja, det är supertrevligt. Men jag tänker, hur länge kan man vara en Dolly Style? Alltså hur länge kan man vara det? Har ni funderat kring det? Oj. Bra fråga. Alltså så länge man vill och så länge det funkar, tänker jag. Man kan ju tröttna liksom. Det har ju folk gjort, uppenbarligen. Ja, ni har ju bytt ut och liksom så. Ja, men karaktärerna finns kvar. Karaktären är ju alltid samma och tycker man att det är kul och det funkar bra i gruppen så kan man väl vara kvar så länge man vill, tänker jag. Ja, det finns väl ingen så här liksom tid. Det finns ingen åldersgräns. Nej, stort tack för att ni kom hit. Lycka till med hamburgerbörs och med julsingen som vi fick höra lite a cappella för en stund sen och som kommer på fredag. Tack snälla. Tack. Hörrni, 17:55 så